och Hampus. Ja. Tycker du? Nya bowlen här i Varberg. Jättebra. Sveriges bästa. Verkligen? Ja. Vad är det som är bra? Det är en rejäl pool att ja, det blir mer på riktigt. Så man kan träna bra i den. Vem passar den då? Bowlen passar lite mer. De lite bättre. Men alltså alla kommer kunna åka i den. Så man kan köra jätteavancerat och träna liksom för alla tävlingar och sånt. Men ja, alla nybörjare kommer kunna köra också. Så det är tummen upp.